Har vi någon 50 eller? don't know. Do you know? One flew over the cuckoo's nest. Den. Den är gammal. Ja, fick man säga i skolan. Alltså? Nu ska vi titta på psykologiska aspekterna. Ja, det så. Ja, det är ju inte jag som är leader, det är ju Pri som är leader här på Faceit. Bobba, nej inte. Play a game. Spela ett spel. 12 Angry Men. Monster cat. ...175 minuter, det är 3 timmar så får man bara se den efter detta gamet. Va? Om en film är 175 minuter så är det nästan 3 timmar lång. Det är superbra på matematik. Jag tar en slags. Vänta lite, måste kissa. Nej, vi söker. Robot. Alltid robot. Då måste man bara se den efter detta gamet. Nej, för fan, jag ska spela hela natten ändå. Va? Ska vi ändå spela hela natten? Nej. Jo. Vad fan ska du... Hittar du det på Jopkjus förresten? Lalla! Alltid lalla! Han sa att man skulle gå på tumma. Nej. Nej. Gjorde han inte. Nej. Aj, aj. Ja, jag tror faktiskt det. Jävlen. Katt, sover du? Nimba. Hallå, ja. Du måste sätta igång streamen också. Så för viewers. Så, sök nu då. Och så måste du... Sök med vissa bekymmer sen. Så måste du donera också. Nej, jag sa jag skulle gå med. 10 000. Nej. Donera en fake på 10 000. Så blir det min top donation. Då blir jag stans. Om jag lägger in en donation på en krona, blir det inte top donation då? Jag tror det är, vad fan har jag som minimum? Typ 5 euro. 5 euro?
LOL. Det får du sänka. Nej, ja. Nej, en euro, en euro, en euro. En euro. Det är du naken så du når jag en euro. Va? Det är du naken så du når jag en euro. Ja, man får inte streama naken längre. Det är med många bäckar små. Ja, precis. Nej, fan, jag skrev fel. Det stod 5 från början, men det är såklart 1 som är minsta. Så syns det på streamen när du donerat. Vad heter min stream? Mose, eller? Muset. Vi är i den kanalen, gubben. Min kanal heter likadant. Ja, vad är det? Ja, jag kommer. Har ni sökt, eller? Men jag måste acceptera, ja. Bara. Jag ser en jävla bonne. Ja. Vem kallar du för bonne? Bonne. Så bara vänta till. Alltså, ja, de har sådana problem med sina jyskmöbler. En stund. Alltså, det är väl fan bara att stå sönder allting och sen limma ihop det. Varför hittar han ingen grej? Ja, det har vi redan gjort en gång, men det var inte här. Ha lite respekt för han skulle gå och hämta något att dricka. Nej, vi skulle kissa. Ja, men först skulle jag dricka. Nej, för vi skulle bajsa. Ja, men jag kommer inte bajsa också. Nej, du. Robert. Mm? Det språket tolererar vi inte. Varför? Nej. Jag såg en idag som bajsade ut genom en bil, så genom rutan. Nej, det gjorde du inte. Sluta nu. Sluta. Bajsmos. Va? Bajsmos. Nå, jätteklart. Bajspappa. Vad fan kallar du för bajsmos? Vad fan är du håller på med? Vad är det för nivå ni håller här inne? Vadå jag? Jag ska lägga in lite regler här, tror jag. Ja. Min kanal. Ja, du kan ju fråga dagen om man får bajs i sina rutor. Ja, jag tror inte det, alltså. Men varför hittar den ingen grej? Vart går det kanske snabbt? Ta lång tid. Det kan ju gå jättefort, tror jag. Nej. Vi kommer att inkasta ett FPL-game. Vadå, jag har du sökt om? Mås, jag hittar inte din stream, det är nog därför lite annat ljus. M-E-W-S-E-T. Nu fick vi game. Shit, alltså, min kuk ligger helt fel. Jag ligger så jävla långt bak nu. Det är fan ont. Vad är det för en gul lampa som blinkar på mitt moderkort? Så här helt random. Mitt på kortet, typ. Det står här att du är pro. Står det? Ja, just det. Det står muset pro. Men du är inne på min profil nu, ju. Ja, men det står live nu, så trycker man det. Ja. Börja titta, så trycker man det. Har du börjat titta på svenska? Ja, det har jag. Tänk, hade jag haft kameran nu, har ni sett mig ta med mina byxor. Nej, så låg har du inte kammen, eller har du... Har du? Ja, bara kammen på fötterna. Precis, och så ditt kam. Snapchat från Jimmy Pri Nilsson. Shit, är det dickpixeln nu? Varför kan jag inte se det stream? Har jag fel med webbläsaren? Vadå? Men jag tycker play så händer ingenting, alltså det... Kör Ctrl F5. Hjälp ibland. Ja, fan, vi har ju server. Ja, men det står bara wait. Jaha, men det kanske är stream och wait for game och sedan play-knapp. Ja. Jaha, alltså. Det kan, eller play-knapp ska det inte vara. Men det är nog bara för mig, alltså så. Ja, kanske. Fastnat. Nu är jag in-game, så det borde uppdatera om 20 sekunder. Jag kan ju säga att jag kan inte ha ljudet på din kamp för det video för precis när jag satt på det. Så bara, om jag hade kämmen så hade jag fått mina byxor. Hej! Jag körde en guldnova MM idag, så var det jättemånga som hette Streaming. Streaming? Ja, Streaming heter de ett sitt namn och så sög de kul. Så jag tänkte bara, det är någon som vill kolla på. Det är riktigt då. Kollar du inte på dem? Det är de som behöver det som mest, ja. Streama för att bli bättre. Jo, men det är inte ens... Fan, det är 7 viewers. Ja? Det står att det är 7. Mm. Watching now. Viewbot. Viewbot. Då blir du liknande här inne. Ja.
Jag har 7 nu. Fan vad sjukt det är. Nu får du fan börja leverera, nu kan du inte ha något waiting for game. Men det har jag inte nu. Nej, jag har pausat. Nu så. Vadå har vi fått? Åh, vi har fått IP. Ja, det gör det inte va? Nej, jag kollar på min screen. Men du, jag kan ju kolla på den istället för att spela. Ja, alltså du behöver inte spela. Nej, jag menar jag så spånbar, jag är ju ändå guldnåla. Alltså du är ändå guld liksom. Ja, jag vet, vi ska fixa. Är det live, boys? Ja, men vi vet ju vad som händer nu. Vi kommer ju lose a kniv som vi alltid gör. För att alla får springa runt i annat. Hallå, Clancy. Hello? You make me so Clancy. You make me... Yeah. Where's the fifth? Så. Ändå av vänster. Skämtar du? Asså. What? Shit happens, mamman. Asså, det är så jävla tomt. Jag vet. Jag kollar lite gamla... CS 1.6-filmer innan. Hur bra blir vi? Fan vad det är brett alltså. Ja, jättebrett. Ja, det är det. Bananen. Alla får plats i bananen. Ja, man helt sjukt. Det. Helt sjukt, eller? Ja, hur kvar... Visit my friends. Va? Hur kvar mid? Freshman. Eller hur var det? Nice. Shit. Behind. Alltså shit. Holy shit. Two behind. What? One second, man. Careful, ups. Jävla hjulspel. Pratt. Maktia, pju. Där kör man då. Let's go! Jag tar inte bara på något grann som dör. Jag kan smaka instructions. Den är ner och vid. Jaha. Jag vet inte vad fan där var han nu. Det var inget ljud eller? Passa puff. Vi är med i Team Crown. Echo. Dun. Let's go, my friends. Nu har vi två AFK. One car. One HP. One HP city spawn. Ouch.
jävlar, alltså han sätter mig i skott. To be one HP. I alla fall. Kunde ja. Inte flasha försvunnit lite. Det var två som har blivit varje vunna som har inte mycket cash. Jag flashar bara. Faktorn är att han trycker upp så valt. Mm. Jag kan hålla apps, ta bomben med. Han är så jävla skadad. En boiler. I... Nej, han är alltså en balkon i mina. Nej, men det är en boiler. Han är skitskadad, så är det blodet där inne. Vi går upp mitt och dör dem. Jag är upp apps nu. Han står i boiler, skadad. Och är ni i det CP-rummet? Alltså! Åh. Fan, precis när jag vände mig. Precis när jag vände mig. Men! Hey, Muse viewers. Ska vi upp mitt då? Yeah. Smoke short and go long. Tre långa. Oh shit, I'm so fucking long. White. Jag fan spelade tre. Ja, det var fan. Retards. Hello stream! What's up boys? Enjoying our reckoning. Alltså, vem fan spelar tre långa? Det var ju jättekonstigt. Getting wrecked so hard. Så vi ser om vi kan kanske posta upp, eller hoppa upp i balkongen. Oh my god, it's flusha boys. Skjuta våran balkong. Jag ser inget för nej då. Var han där eller? En short. Alltså, är de här stöd för mig? Kom då. Stopp flash! Jag har sina smokes B. Avsluta B. Ja. Play safe and... end to B. The man, we have a match ping, guys. Let's go B. And slow. Blåa smoke, och den smoke är vänster nu. Mm. Go for it. Ja, men du kan gå ut. One speedway, CT. Du kan komma ut från hus. Jag är vänster. One CT. Jag går CT-spawn. Fan, vad de är tysta här på. Det står en i CT-spawn och pikar korten. Eller lång eller vad det blir. Kan du smoke, CT? Nej, vi har fel. Jag får bygga. C3. Nice.
kan se till vins. Det kommer en CT-spawn. Två CT-spawn. Jag kommer missa vad jag ska ta. Ja, båda är CT-spawn i alla fall. Nej, det är inte. En är kvar på. Jaha, ofta han inte gick. Nej, inte på honom. Han sparar sig att vi tar honom. Pusha han är det. Nej, han ska nog ta exit i stället. En gick upp i apps i alla fall. Man sparar ju garanterat till nästa runda. The one do have a unstable wing. I'm gonna fuck him. Ja, det är inte vad han sa. I can't hear you. Pick up, please. Oh, man, man, man. One more mid. One more short or boiler. He's jumping mid. I'm throwing smoke. Neck him up. Yeah. Flashbang! Take the bomb. Ah, jag får gå och hämta bomb. Throw in a flashbang! One naps. Va? Försöka säga till när ni droppar bomben så vi får den med oss. Grenade! Vi måste inte med oss den först. Jag har smakat vänster mitt nu. Någon är vänster. Jag kan lägga ut flash mons. Vänta, sök av. City då, city. Ja. Vänta på hus. Jag är bibblan. Ska ligga över till mitt. Nej, är bibblan eller? 25 HP backing towards B. Jag orkar inte jaga. Åh, ajå. Save. Pipu. Ser du han i CT-spawn? Nej. Han kanske är i bibblan, han kanske är inte bort. Jag är ballad. Minus 75. Vad hade han för vapen? Bolt. Nej, nej, nej. Ja då, bomben är bygg! Aj. Let's go, let's go! Oh. Håller balkongen åt dig. I'm going one class. Watch me. Jag har folk i hus. I'm throwing smoke. Nice. Flashing B. No, no, no. On site, on site. Okay. No. Nice. Jag kommer bli med bomben. Händer på honom. Fick min arm. One is A. Jag got my AK. Jag går och håller banan. Ja, jag ser det. Eller? Nej, det är... Jag sänder hörnan. Med ljud och helt snea. Bara en shot. Nej, håller. Håller speedway. Might have backed off. Oh. Alltså... Det är ju bra att den här jävla kransifittan går och gör ljud. Annars hade han kanske inte trott att jag var där. Han hade trott att han var jag. Eller så. Varför viskar du nu, va? Bruden och ungen sover i rummet egentligen.
Nej, det är fint. Jag vill bara slänga in den. Ja, han fått den. Ja, fortsätter väl hålla huset då. Det händer ett skit. Jag har inte mycket. Ja, uppe, eller? Ja, han är här. Go B, go B. Men så dör han inte! Minus 20 i boiler. Var han där nu helt plötsligt? Ska de inte få spara? It's don't look too, lol, på engelska. Mm. Det var en isakniv här. Nej! Jävla rolig kille! Kan du droppa lite hopp? Vad kör vi nu gubbar? Jag kan droppa ju. Ja, ja men Pri kan du ladda på. Let's go! En AWP i mitten. Akta. Han är ute. Coolt att tänka om. Va? Minus 50. Andra 50 ser det. Nej, helt sjukt. Åh, fan Nimba, kör med... En på banan. I'm but a no smoke. Ska vi köra? De är sås i nästa Nimba refragar. Akta bakom. Ja, bakom. En bakom, det är så jävla tur. Jag är klir. Men var det inte en uppe? Jo, långa. Han kör på nu. What? Oh my god. Shut the fuck up, man, please. You're too bad. Nice. Jag har du. Nej, jag hatar det. Han kommer rota fort som fan, CT nu. Möta en CT istället. Yay, skiftlamp. Skön kille då. Åh, Nimba! Kolla killen. 4K den rundan. Nu vill alla kolla på min stream istället. Va? Jag sa nu vill alla kolla på min stream istället. Det var att vi var till Prim. Move it! Prim, ska du AK eller? Nej. Smoke. Vad det? Är de inte manligt att stämma? Jag håller lite bak. Vad sådana hår på sig? Fick. En CT. En mörka. Ska vi vända av eller? Farsa CT. Mörka. Jag håller banan. Bygga mörka. Jag är med två. Construction. Eller? Jag hör fan i syne alltså. Jag har inte
tabbat eller något. Jo. Ska ni ha det? Men fan vad jobbigt, det lät precis som att någon var i construction. Stoppa inte. Tack. Let's go, let's go! Det är en av de AVP. Eller barrels. Smaka sig. Akta stack B alltså. Jävlar, de försvann inte bort göret. Hör du nu? Visst inte som att jag hade lock göret sen bara hör typ så. Så det blir någon vatten ur det. Härligt. Move my friend. Jag spelar jävla jävla bara rört. Men alltså att han... Ställer sig där. Nej bro, han är galen. Höger sida står han på. Höger. Står riktigt jävla tajt gör han också. Det är han i mitten va? Alltså att man gör så... Ja, just det. Den där är mitt. Vadå orädd kille? Banana. Okej. I am throwing smoke. Flashing. Flashbang! Har jag en planta? Banan. I am throwing a grenade! Det är typ kommande. Minus 8, 12 och 5. Lost 12 HP. Här ligger asen. Här ligger de i manisen. Den sista rundan. Nej, det var de kanske som överlevde med fyra ska jag vara. Reloada. Ah, ja, 7 under är bra. Och mina 5 kills är också skitbra.
håller vi sin. Jag håller kottan. Hela kottan, va? Fan, den är 3B. Ja, men jag håller den. Jag är pushing med. Where the fuck's our third guy? Typ du vet att man går upp till graveyard eller vad det ser ut eller vad heter det. Okay. Och sen typ sand så kunde vi ju peppat och reloada pepp. Jävlar, dicken man. Orsa var det inte. Varför går han B? Ja. Fan vad ensam B. Pilla kan B. Thank you. Yeah. We can have it. Thank you. Jag roterar lite. Det verkar vara mamma. Kanske, det var en som skjuter. Det var en som steppade. Ja. Deploying flashbang. En balkong. Street, street, street. Har de plantan nu? Vad är jag frågar varför han inte håller. Why the fuck didn't you hold B? Kom igen. Can't you hold B? Why the fuck didn't you hold B? Ser dig. Det är ju standard att ducka där. Save one round. Bara kör lite SE här, Pri. Slipper man bli så jättearg. Trött på face hit mig. Fuck, inte ens alltså. Det är så tråkigt. Nej, dubbel ned mig. Close with. Uppe, short, en till, med bomb. Döda han. Ja, det är inte. Han går B. Ser ut som om han kan full fake. En plats att dricka. Oh. Döda. Paul drog på sig, eller han drog på sig sitt mot. Hoppas han hinner, annars så får han i vapen. Vi får hoppas, vi får hoppas. Let's have a life! Nej, jag tänker jag kör så jag går nästa runda med. Uh-huh. Jag kan panga rätt på honom, om det inte är lång distans. Det var hårt. Va? Mos går långa. Han bara magsjö. Eller när vi hade en långa. Throwing fire. Deploying flashbang. Jag håller här. Flashbang. Grenade. Grenade out. Deploying flashbang. Smoke. Flashbang. Är du uppe i short eller? Nej. Nej. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Ingen mitt. Ingen apps. Det är folk här. Kommer. Bomben också. Alltså, åh! Han kan vända ju. En trädet. Fuck då alltså. Pizza. Ser du båda? Gått förbi. Nej.
A side. Jo, upp side, upp side. Någonting. Jag var en kvar. Tack så mycket. Men du har ju ingen MVP. Jag är så sugen på så dina ögon tårades igen när jag tog dem. Jag lägger till dig miss. Move it, son! Deploying flashbang. Kan du hålla kontakt med oss? Många mitt. Street eller Boyle. En ups, one up. Vi måste ha en till B alltså. De går B. Ja, de är B. Det är mitt fem, det var spara boys. Ja, spara. One more ups. Jag sa att inte... Jävlar. Alltså han dog ju för att han typ aggrade. Han gick ut banana. Du var med om det i början. Jag. Vad sa de? Jag har med en B. Nej, men vi har fyra var. Han har ett och fyra, vilka fan. Jag ska lägga alla. Lägg något tappar, jag tror inte han har sådana här. Move it, move it! Jag får inte låsa med den där. En taggad mitten. Två köp mitt. Two to mid. Nice. Hur är det? Nej, nej, nej. Det är lugnt. Då är man. Nu kommer det, nu kommer det på. Akta flash, bak där. Uppe mitt. Fredag, Robert. En till. Men fan vad han vet! Det är en utanför B. Men ni har ju bomba, va? Ja, de har bomba. Bara kör. Bomben är på. Måste min. Short IT. Kommer han då? Ja, korta. Jag håller huset korta. Inget kit. Var han hittade där var han? Nice. Inne eller? Ja, det tror jag. Ja. Ja, ser det ut som. Jag fattar inte som att jag missade. Jag trodde att ni hade dödat en sån där på mig. Behöver någon dropp eller? Kolla vad han idioten går. Ibland går han B, ibland går han A. Gå, någon får ta hans plats om han inte går. Ja, det är inte han där. Don't aggro, just shoot. Grenade out. Crazy, do you have smoke? You throw smoke first when they come. Okay. Throw smoke now. No, no, no. Smoke. Just ligger och fallt upp. Kom. Throwing fire! Grenade!
Touch me to it, Fitz. Throwing flashbang. Nu kommer han B. CT. En är CT, vänta. Vad var det, en CT? Fan, han tog mig. Ja, men han gick i CT-hållet och sen in byggnadsstället. Ja. Tror du han var alltså? Bomb ligger. Akta höger nu. Akta höger. Vänster, fickan. Nästa close. Han springer upp pool nu. Han bara... Han vet inte pool. Det. Snyggt skott. Jag kan lägga in om någon behöver. Ja, jag kan i alla fall. Om inte pris då. Fan, jag hatar den här kort. Den är bra, det är många skott i den. Ja, men jag kan inte sikta med den. Alltså, huvudet. Det ligger fan en AK i spån. Eller vad man tror den. Det kanske var någon som hade droppat bara lite. Ja, oh, det var det jävligt. Nej, men burst är mycket mer än att kommer någon som bara spejar. Laying down smoke. Synd. Alla är fan fett jobbiga. Nej. Jag är så trött. I'm so fucking tired of this game. Vad är apps för någonstans? Apartments. Huset till B. Ja. Vad vill jag verkligen se? Pool. En pool. Alltså jag kan inte skjuta. Det är bara det. Ja, det är ska vi spara på dig? Ja, spara. Jag tar hellre MP7 nästa gång. Är den så illa alltså? Jag sker, den är inte så alltså, stor skillnad mot jag dog ju nu för att jag körde med riggen. Alltså jag sköt inte ett Mighty på han dog. Fan, får skjuta på honom. Men det gjorde jag, men det gick ju så här mellan armhålan och så. Det är värre rekyl bakom. Ja, men den kan jag ju med. Alltså, AK går ju så högt med den här skiten med så här på hårdgitter och fan. Du får dra ner siktet rätt mycket. Fan vad fattig jag är. Ska vi se vad han skrev för något? Ska vi forsa eller? Ska vi spara det? You can fuck your mother, your dirty gradients. Någonting skrev han. Ja, folk apps. Är det ute mitt? En apps. Ja, oh, han gick ut. Ja, de är där någonstans. Oh. Vi får köpa allt vi har. Come on, chop. Eco is out. It's entering. Laying down smoke. Throwing flashbang. Smoke. Throwing a grenade. Throwing smoke! Fan vad de skjuter. Ja, han gick ju fan. Street clear. De kommer nog banan. Laying down smoke. Man nappar med. Så, de har kommit in. Okej, lega! Vi kör på det!
Pull. Julian. Jag vill hjälpa oss. Alltså, hata alla. Varenda shot är fan one shot på honom. Han har 15 kills sen han har tagit. Det är one shot HS. Move it, son! Deploying decoy. Smoke! Deploying flashbang. En aps. Ja, han var ute. Du nått... Du nått där, du ska slå en kris. Ja då. Oh, vilket tråkigt game det var. Trött på infan. Ja. Yeah. Så jag kan protein bara, sen blir det ännu mer grej. Ja, fan vad trött jag var det här gamet, jag så hängde inte riktigt. Ja, men det var bara knarka lite. Knarka? Knarka? Jag ska inte knarka snart. Ja. Kan köra en ECA nu eller? Ja. Ni får skaffa det lite fort. Det här har varit nice. Vad säger ni? ECA. Alltså, det är inga fuskare där. Ingenting konstigt. Det är så jävla gött. Och servrarna känns bra också, faktiskt. Mm. Mm. Förutom den som rubberbandade i morse. Oh. Ska ni lira någon annanstans? Eller ska vi lira någon annanstans eller sen? Rubber ser jag. Säg det igen. ESEA. Köp det. Köp det. Så, hey cheaters. Yeah, we do. Create account, antar jag. Och mina fingrar luktar så här bollsvett. Men jag är inne där, men jag sa, ska jag create den eller behöver jag inte? Jo. Du måste köpa det. Va? Va? Du måste köpa det. You has to buy. Oh, jag är för mig, boys. Va? Jag är för mig. Gegegegeg. Kostar runt 70 kronor. Men pallar det. Och då ska vi leva det. Det har varit nice. Bra sävra. De har ju anti-cheat och sånt, det är trevligt. Hur länge har man det kanske? Månad. Så lite som man lirar känns inte värt att ha på kampen. Men... Nej. Har du helt rätt i? Jag behöver pausa i typ en 5-10 minuter. Hämta mig lite så att åka spela igen. Mm. Okej. Okay. Annars kan vi spela på Sivo. Här var det var ännu sämre antifusk. Är det också... Har de inget antifusk? Nej, samma, typ samma som... det är server-side som Faceit där, typ. Här för mig. Faceit har väl inget anti-cheat alls? Jo, server-side. Vad innebär det? Sitter någonting på servern som typ... kollar... kan du rendera den motståndaren? Ska du kunna rendera honom? Ska du inte kunna rendera honom och din klient rendera honom? Då har du ju wallhack. Typ så. Har de något sånt? Ja. Att, jag har ingen aning om. Det heter... Åh, vad heter det? Det är en variant av... Funkar det då? Ja, sådär. MDM. MDM, har du inte det? Jag har ingen aning om, men då är det ju inga fuskare här ju. Var?
Ja, jag har ju gått in en knelt om att det känns fuskigt. Ja, men det finns ju så typ kan gå runt det. Jag tror inte det var något anti-cheat alls, va? Jo, det är något server-sided. Men du går och hämtar din jävla saft nu. Hur är det? Gå och hämtar din jävla saft. Ska jag hämta saft? Ja, det ska du göra, det sa jag. Nej, så bara jag skulle pausa 10 minuter. Ja, hämta saft, sa jag. Här har du Robert, vad är du? Där. Nu ska vi se. Stats. Tryck. Cheating bans by day, last 6 months. Jag fattar inte skadan. Tyckte du min snap nyss? Va? Tyckte du min snap? Den jävla dansarna. Jag har inget ljud, säkert. Om det var ljud så missade jag det roliga. Det var inget ljud. Kan man inte... Ja, de bannar ju rätt mycket folk alltså. Alltså vad ljud gör det ju headset på så var det ljud i lurarna men inte... Jaha, okej. Okay. Var de inte söta? Jo, de är jättefina de. Sån skulle man ha som husdjur. Gissar jag på att man har såna. Eller... Skaffa ECA nu så kör vi. Nej. Jo, kom igen. Varför inte, Pri? Har du att förlora på? Nej, fan en halv snusig så det kostar. Kostar ju fan bara 70 spänn. Har du förlora på? Har du fan råd, men du har ju heltidsjobb och grejer. Snusig så. Kom igen nu. Bubis. Ja, vet jag att du vill spela med oss på ECA. Laggfria servrar. Usk. Why not? Jag ska inte lira med dig ändå. Nej men... Jo. Nästa gång. Det gör morgon heller. Men nästa gång. Jag vill slå CS. Vad är det som får dig att inte vilja ha det? Äh? Inget. Vadå inget? Det är inget som får mig att inte vilja ha det. Vadå så? Japp. Bye! Nej, det kanske går för att ha. Nej. Hej då. User disconnected from your channel. Åh, oh, fuck. What do we do now? To hit your shots. Missing. Whiffing. Whatever this is. We may have the remedy. You so desperately. Nej, det är sjukt dåligt med. Jag tror alla är ute och super. Hallå. Fan den jävlinna. Det var så på min friends idag så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken som är in-game. Och ser man från dig och Moose så är det bara 6 stycken som är in-game. Det är jättelite. Jag har 7 in-game. Ja, annars brukar det vara hur många som helst. Alltså en hel, hela den här sidan brukar ju vara en game i alla fall. BB en sekund. Ja. Okej. Ska vi göra en Overwatch så länge? Vadå Overwatch? Kolla om de fuskar eller inte. Fuskar? De är mitt eller? Va? De är mitt eller? Nej, Overwatch. Random. Mm-hmm. Som någon reportat. Review evidence.
100 spänn på att antingen så är det någon som har blivit reportad för att någon annans lag var bra, eller så är han big time cheater. Okej. Jag hörde inte ens musen. Och ska inte få vara med om det var det skottet så fick honom reported. Kille. Planting. Bomb has been planted. Flash by. Terrorists win. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Flash bang. Grenade. Flash bang. Deploying flash bang. Throwing flash bang. Counter-terrorists win.
säger du? Jag är redo. För vad? Vad är du redo för? En god herre. Oh. Var ska vi spela då? Det vill jag väl spela på Faceit om ni bara ska vara med. Yes. Ja. Adam ligger där uppe i chillkanalen nu, ser jag. Nu kommer han. Vi får hoppa ur partiet då. Varför då? För pri eller leader. Ja. Ingvar då. Pri leader. Dum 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 dum. Då, nu var han med. Jag har skickat invites, men ingen som accepterar mina invites. Skit i detta. Ska vi starta ett spel, eller? Ja, vi ska starta. På? Basie. Om man var med? Ja, det får du. Det är bara att vara med. Accepta då? Men Nimba är ju med. Va? Ni accepterar ju inte mitt party. Ja, nu är vi alla. Bara kör. Nej, det är vi inte. Varför ljuger du, Robert? Go for it. Aldrig. Sök då? Nej. Fan vad du håller på, Robert. Alfa Omega. Scooby-Doo up, up. Oh, you are the captain now. Du kan gå hem och ta något att dricka. Nej. Det går för fort detta. Fan, lyssnar vi på idag? Inte det i alla fall. YouTube. YouTube, where are you at, my friend? Kul att söka om. Ska vi byta till USA eller? Mm. Spela med 150 ping. På eller? Du fastnar med klorna i mig. Åh, shit, steg rakt på min boll. Hej katt, gosar du med Miken? Hej Elinor. Va? Jag saknar fortfarande ett overlay
Alltså de har ju musikspelare, men jag vill ha en filmspelare egentligen. Filmspelare? Ja. Man kan bara titta på film medan man är död eller någonting. Varför? Jo, jag menar, jag vill ha det. Varför? Tryck om, tryck upp overlay, stämma movie player. Okej. Okay. Jag vill ha det. Men det kommer nog aldrig hända. Nej. Inte ens YouTube funkar ju i webbrowsen. YouTube funkar. Gör den där nu. Ett förgjorde den inte det. Jo, det har alltid funkat. Kanske var för länge sedan. Däremot funkar inte Twitch. Ja, så kanske det. Det var för att de bytte till HTML5 eller något sånt häftigt. Bara kör Steam. Oj, vilken rubber band. Bara kör Steam för webbläsare. Samma som i Explorer, tror jag. Och det är inte Chrome. Jag tror det är samma som motor bakom, som är i Explorer. Det är nog en härlig idé att man körde Chrome. Då måste det vara någon form av flash som inte funkar ju. Ja, precis. Seal and a cross hair gap. Oj. Så kör vi. Kommer du eller Rimba? Wow! Rimba! Robin! Rimba! Jävlar! Oh, vad fan! Kommer du nu, va? Inba. Are you coming? In your mother. Men, så kommer. Inba. Nimba. Nimba. Jag tror att det blir någon band på honom. Kommer han nu? Oh, nice. Vad säger du? Vad var det? Typ 30 sekunder kvar. Den här tiden måste vi fan vinna. Ja. Hello. Hej. No? Okej. Okay. Den går på den där. Reported for briefing. Jag är typ halvt där. En är bakom.
Nice. Ska vi köra CT eller T? Ja, vi kör CT. Sweet. Thanks. Nice. Good luck, man. Good luck. Picking me up. Gud, vad ska jag gå? Det är väl långa här nu i alla fall. Sen kan en backa tillbaka till short. Är det inte långa? Jag är uppe mitt piggelin. Ja, nu. Han blev blockad. Alltså, vad fan? Två lång. Ser du? Jag hoppas jag äter. Nu är han rätt körd, ser jag. Asså. Oj, förlåt katt. Oj, hej Elinor. Kaffe eller? Dog direkt. Vad köpte du för något? Jag köpte en 5-7. De är där lång. Han är skitlångad den ena. Jag trycker till spawn. Trycker de långa eller? Nej, det är till mitt. Men han dog. Bomben ligger här. Två stycken långa. En träffad. Det här var en kille. Chikatis. Play safe now. Longhouse. The bomb is on long. Nice. Bella. Asså. Coming back, coming back. Du är inte nu. Nej men skjut då! Du skjuter han inte! Vad ska det vara att trycka av? Trycker man. Ja, snyggt spelat i alla fall Mås. Nu kommer han vara AFK. Nej. Du la ju verkligen fram det åt honom. Ja. Ja, fitta, han står och väntade på mig. Ja, ja. Ja, men shit. Jag kom ut då. Splitta benen. Okej. Okej. Vinner vi, måste ta över lagen för de kommer där varenda runda. One up and mid, up and dark. En framme, andra. Jag var en till limba. Jag backar CV. Här är jag långt. Out mid, one. Ofta inte den satt. En CT. Two city, two city. One double doors. Mitten, sista. Double door. Ja, vi ligger i mitten. Nej, jag hann inte ta den. Vill du ha drop nu? Ja, tack. Oj, det ligger en... Det ligger en. Ligger en kolt där. Tar den, tar den. Ta det safe. Jag har långt.
Nice. Var han marker? Mitten. Var var han? Vi är mitten. Han gick tillbaka. Ser jag honom. Ser jag honom. Okej. Steps. Tror jag. Ja, en CV är i trappen. Ja, one short. Ah, sista här. Akta, flasha. Va? Trappen, han är trappen. Stairs, he's stairs. Ja, CV. Ja. Fan, jag hoppade precis upp klantigt. Jag vet inte var han går. Han backar, han backar, han backar. Nej, han pushar. Nej, han kör på. Åh, oh, sörrö. Bra. Den är bara en AK. Min var vill du byta med mig? Nej, förresten, det var inget. Du får den äckliga kolken, den vill du inte ha. Nej, för fan. One up in mid. Tag. Båda mitten. Jag taggar då. Aj. Vad gör jag? Det är mitten. Långt ner kom från blåa. Lägg mitt. Har du ser honom? Han var mitt. Skull till lover. Jag är sugen på den här M4-an. Denna matchen. Jag kan ta den. Nej. Då får jag inget vapen. Fast jag kan droppa till det om du behöver. Ja, vit på lång. Gå in i helvete vit på lång. Rumpa med. Smaka sig. Ja, de går ut för långa. Fan, vi robusta, busta, busta, robban, busta med. Gått, lägg ut smakar. Flasher. Gott är smakad. Håll CV, Nimba, tight. Jag ser inte CV. Nice. Nu är de. Lägg av kort. One is long. Bara håll kort CV. Ja, gå över. Det är Xbox. Vad behöver jag? Han är här. Slå. Super sight, man. He's on sight. Åh, jag har inte mycket hård. Han är uppe sight. Jag springer och sparar annars. Det är för sent nu. Ja, vi får spara av den. Ja, spara. Kommer jag komma ut på långpot? Ja. Nej. Jag tror inte han går ut. Perfekt. Headsetet lägger av. Gött. Jag har lång. Ta du ser. Steps mörker. Jag är nära, jag är nära. Ta du ser honom. Den kommer en gång. Till Xbox. Den AWP-grejen, va?
Alltså hur fan, alltså han har 5 HP. Han har 5 HP på länge. Pushar han fram eller? Nej, det vet jag inte. Han har 5 HP. Det ser ut som han gick tillbaka. Ah fan, är mörka, what the fuck? One dark. Han har väl bra fram, han får hjälpa. One up short and one Xbox. Ja, ah, BH eller? Ja. Ah. Han har avet den här. Men vad fan? Åh, oh, vilken timing han har. Var inte vänster. Nej, jag fuckar upp. One echo. One rush somewhere. Fan lång kanske. Ta av det för jävla. In den nedre marken. En är klonkad. En nedre. Eller övre. Mitt nedre. Inne B. Åh, oh, shit. Bara. Ja, ah, fick du någon AP så spara. De lär ju trycka. Nice. Jag tror fan att någon av dem har bio, ärligt talat. Det går ju inte. Det känns ju så. Detta är ju face it. Han kommer smyka ut den smaken. Terrorists win. Vad spelat? Men han har... Nej, jag kör för någon. Ja, vi har knullat den på lången. Okej. Du är det. Du. Jag smakar mig. Jag har dålig spån. Du sagt kör. Nej, okay. Jag kastar hål. Jag kastar hål. Bomb upper. Jag lämnar lång. Är du med? Akta mitten. Ja, det kommer ett flash där. Eller smoke. Bomb is upper. De kommer ut. Please rotate. En är mitt. Xbox. Har de bomb? Nej. Nej, vi har dem. Vi har Xbox. Så länge de inte gick och tog den nu för att ingen kollar. De är ju ute. Nej, bomben är där. De var där. Jo, jag vet, men jag tror inte de hade. Alltså, smoken försvann. Jag minns B eller vad är de? Jag har ingen aning. De är mitt. Visst också där. Uppe mitt. Läs med. Läs var med. De kan komma och mörka. Ja, de så du vet. Could be going at mid or tunnels. Han är där. Aha, vad är det här? Alltså. Han fuskar. Bra mose. Vi sitter och snackar om mörker. Nej, men han var ju sprang där överallt ju. Let's go. Jag går in i alla. Smoke. Flashback. En close mitt. En lång. Nej, så fan eller. Va? One lower. Och en CV. Low, måste vara. Lower, I think. Xbox. Nej, lower. Det
Det här är en långa. Sista långa. Fast lång. Men shit. Kommer han fram. Han springer av med en kuta som fan. Han kommer där nu. Det finns AK och AV. Nej. Är någon droppa något? Som man droppar weapon. Thanks. Åh, oh, vad han går igång och så bara sätter han ett one-shot HS på mig. Hinner inte ens reagera. Det är fint. I'm blind. Just det. Den är CV-hållan. Någon är CV. Ja, nej, det är jag som är CV. Jag hör den här springen. Det är någon nedre eller mitt. Jag hör den kryta. Flashing on the beam. Kom här med. Är jag doof nu? Ja, gå till jag ser av. Ligger linjen. Mitten. Tista på mitt. Vänster. Flashbang. Vad fan var det? Jag tänkte slänga in den då. Robot. Ja, oh, tack så bra. Someone go to shore, please. Let's go, people. Thank you. I've got only a ballon. Going flashback. Laying down smoke. Ah, the heading. Nej, de kanske bara flashar. Incendiary. Det var en som hade tagit ut. Grenade out. Ja, det är det. Smak ut på bilen. Deploying flashbang. Flashbang. Smak. Flash. Nice. En kommer lång nu. Good flash, thank you. En smyger smak. Give us blind. Huh? In the dark. Eller vad är det du? Vad fan var han så skönt på det? Det är ingen som har skjutit på mig. Det var så skönt som du. Bomba. Nej. Det var våran på långa som plockade alla. Fan, jag hänger inte med. Nej. Vad sa du Adam? Jag hör. Förlåt. Nere. Nej. Skräms på det där viset. You want boost again? Yeah. This is it, my friends. Fan, vi har rubber band. Vad är det som händer? Ja, jag kände det med. Tack. Tillbaka. Throwing smoke. Ska flasha. Är han ute på B? Nej, men det är för långt. Eller A, eller... Deploying flashbang. Smoke! Han är där. Fish is me, put me. Laying down smoke. Flashbang. Mid 50 HP. Terrorists win. I hope to see him. I can drop hope for someone. Give it to me. Want. On suicide. One short now. Steps ner, tror jag. Ja, visst, det har han med aimbot, så kan man göra också. Det funkar ju. Ospel. Short. A lot of steps, short. Is that it? Bomb CD. Inside. Den kommer bakom, den är 12. Behind 20 HP side. Bump minus 20.
vänta lite. Bäst. Nice. Kör. Ah, stund hoppat. Bra. Very good. Den kör bilen. Nej, he's split. Alltså jag hatar B, jag tycker att man dör sen man springer. Okej, gå lång. Jag måste inte bara ett ställe att skjuta på. Nej, jag kommer bli one-shotad nu. Så fort jag stiger ju här. Fan, jag köpte inte armor. Du är mitt. Du är sorry. En kommer se ett spawn. City. En i tekos. City, nej. Två sete. Two city. Light. En är dumpen. One side, side, side. One city. Ja, du är död. Det är du kvar. Ja, men vad fan dör jag ni för? En är platta, eller vad? Ut lonken då. Lonk. Jag kan agera det i kvar. Spaka kors så kör vi. Ja men vad fan. Jävlar vad det laggar alltså. Ja jävla rubber bands. Börjar jag med genom smaken. Jag ser ett spawn. Två sätter spawn. One more city. Nimba. Tur att det var på den här rundan och inte nästa. Är du jord? Ja. Jag har fan haft tre riktigt, riktigt kassa games nu. Jag kör ju för fan ut! Ja, nej, bara djup alltså.